SK21, 5 Falun, 6 Landskrona, 7 Spårvägen. Och på ytterbanan har vi Simklubben Neptun med lag 2. Så blev det då. Ja, nej, det såg hon inte. Vi avvaktar resultaten här innan vi kan starta igång nästa hit. Och under den tiden så kan jag berätta att vi har en finalplats 200 meter bröstsim för damerna. Och den går till Louise Ranevi ifrån Simklubben Lödde. Jag får klartecken därifrån att hon vill simma i afton. Så tackar för det. Och så gör vi oss redo då för nästa hit som är det andra på 4x200 meter frisim för damerna. I vattnet för samtliga klubbar. Vi börjar högst upp på bana nummer 1 för Eskilstuna simmar Rebecca Loikala. På bana 2 för Stockholmspolisen har vi Rebecca Bergström. 3 för Skövde har vi Ida Lövgren. 4 för SK21 Emilia Rönningdal. Bana 5 för Falun Elin Svärd. Bana 6 Landskronas Elin Johannesson. Bana 7 för Spårvägen, Emma Garmelius. Och på bana nummer 8 för Neptun, Rebecca El. Passering 100 meter så har vi en ledning på Falun med Elin Svärd. Hon öppnade starkast på 1.01.60 och även vid 150 meter så behåller hon ledningen. Bredvid sig har hon S71 Emilia Rönningdal och tredje platsen hade vi där för Landskrona med Elin Johannesson. Och tjejerna har strax avverkat 200 meter, vilket innebär att första sträckan är färdig och det är dags att slänga in nästa gäng, sträcka nummer 2. Och det är just S71 som växlar först. Första tagningen är på 2.07.40. Tvåa har vi då Falun på 2.08.32 och trea växlade Leptuns lag 2 med 2.09.69. Frida Lannhard i vattnet och öppnade sin första hundring på 1.02.04.
Så hade vi SU71 med Moa Karlsson som simmade sin första hundring där på 1.03.94. Och i tre hade vi Vilma Fölletun som simmade på 1.03.25. Växlingen här, den andra och det är Holm som är uppe i täten där vi såg i vattnet Frida Lallhard simma in på en sträcktid utav 1.08.57. Släpper iväg Sara Gynelik här på tredje sträckan. Sen var det tvåa, S71, där hade vi senast tjejen Moa Karlsson in på en tid utav 2.12.13 och sen på tredje platsen där ser vi då polisen och sträcktiden den senaste. Den var 2.08.59 utav Ivan Burt. I vattnet för Eskilstuna har vi på denna tredje sträcka Katarina Lindhoff för Stockholmspolisen Ida Pettersson, Skövde ställer upp med Nicky Brokman, Eskilstuna Emilia Kristiansen, vi har för Falun Sara Junevik som sagt, Landskrona med Rydgren, Spårvägen, Matilda Flod och Neptun, där ser vi Isabel Vreide i vattnet. Innan vi tar oss vidare så ska vi meddela en diskvalifikation här i föregående heat. Heat 1, bana 3. Vi ska få en överväxling mellan första och andra sträckan i lagkappen. Heat 1, bana 3 diskas alltså för en överväxling mellan första och andra sträckan. Falu SS som är i ledning. Vi hade en simmare, Emilia Kristiansen, som simmade sin tredje sträcka på 2.06.07. Två har vi då S71, Emilia Kristiansen, som simmade sin sträcka på 2.06.07. Och i trea så har vi just nu ute på bana nummer 3, Skövde. På vilka simmar i vattnet nu då? För Falun har vi Ronja Rantanen. För S71 har vi Felicia Höjn och tredje placerade Skövde har vi Erika Stafflund. Kikar vi längre ner i fältet, fjärde plats Stockholmspolisen Jessica Berg, femte platsen Neptuns Alexandra Vartainen, sex Elina Helin, Spårvägen. Och sjua har vi för Stockholmspolisen Jessica Berg och på bana nummer 1 Eskilstuna Linnea Sjundberg.
sista vändning där och blickar upp mot målgången som kommer att vinna det här andra heatet av damernas lagkapp. Fono SS med Ronja i spetsen tar laget i mål där och vi har en sluttid på 8:37.82. Tvåa så har vi Erika med sitt Skövde som simmar upp sig till en andra plats och slutar det på 8:42.74. På trea har vi Alexandra som tog sitt lag Neptun i mål på tredje plats 8:42.80. Och vi inväntar resultaten för att se att allt är som det ska. Innan vi kör vidare till nästa heat som är heat nummer 3. Och där ska vi få se följande lag. Bana nummer 1 Jönköping, lag 2, bana 2 Karlstad, bana 3